Monitor TV på LLB sponses av. Vi skreddersyr jo flight case, og vi selger en del plastkofferter, aluminiumskofferter, SKB kofferter og en del peli. Vi tegner opp mot CNC-presa, så vi kan egentlig skreddersy etter kundens ønske. Det er det vi driver med. Så har vi noen forskjellige produkter her på messa som vi har med å vise fram. Da. Ja, vi säljer ju då scenbodier och musikerstolar och notställ framför allt. Och då är det till professionella musiker ofta som sitter på stolarna. Och sen är det kyrkor och skolor som är våra största kunder då. Så det är den största allmänheten av våra kundkriterier då. Det som är unikt för Bison är ju att de är mycket lättare och de kan användas av enmanspersoner så att det behöver inte vara flera när du bygger dem. Och det har blivit väldigt populärt och större, framförallt här i Sverige och i Norge. Då. Ergoline är ju en distributör av diverse möbler, inredning, ström, infrastruktur till möbelförhandlare och AV-sektorn i Norge. Och vi har ju mycket inom bordbrunnar, lösningar, ja, tillpassa arbetsplatser, AV-konferensebord och den stilen.